Ja, då står alltså 1-1. Och då har vi kommit fram till kvällens tag team match. Härliga tider. Det står mellan på ena sidan Gio Hansen och Marcus of Man. Det är alltså partiet som representeras här av Gio Hansen och Marcus of Man. Ja, vi fick se Stanislav återvända till Stockholm Wrestling förra månaden. När han var inne och hjälpte Jury som fick en rejäl nedslagning mitt i ringen. Men Jury, han vann förra månaden var det, Dyberg. Jag visste till mig. Ja, det blir då, ja. Vilken adrenalinkick hela den här kvällen har varit. Partiet. Den självinvände kungen av Scandinavian Strongstyle, Gio Hansen, och royalisten och kungasonen från Iron Man, Marcus of Man. Och då får vi se lite kunglig klass här i Slaktkyrkan. Välbehövlig klass. Ja, du talar alltså om Marcus of Man som kommer från The Isle of Man. Och han lyckades vinna över Chaos förra månaden. Jajamän, mycket hårt kämpad match. Men Marcus of Man fick honom att tappa till... Three Legs of Man. Three Legs of Man. Tack, Dybeck. Här har de partiet. Marcus of Man och Gio Hansen. Jag vill signalera att partiet står starka här. Partiet, vad är det för några? Nu är det alltså dags för kvällens första tag team match. Jag vet inte om vi får se någon mer tag team match, men det ska i alla fall bli väldigt underhållande att se. Och vad kommer vi se för slags samarbete mellan Jury och Stanislav? Jag tror att vi kommer se ett ypperligt samarbete mellan dessa två herrar. Men partiet är alltid partiet. Vi vet alla vad det kan innebära. Hur ska våra vänner från öst klara denna utmaning? Ja, här måste man ju fylla på vatten när den där Lymen Hansen håller på sig. Ska på. Och deras motståndare, den polske Adonisen Stanislav och den skråtande slavkungen, den gottlig Jury. Tillsammans är de Östblockets försvarare. Lyssna på Slaktkyrkan. Det här är något utav favoriter här i Slaktkyrkan. Och det är alltså det här de gillar, Dybeck. Alltså två människor som står och skakar och skriker. Vad är det här? Om vi jämför det här med när PT och Jeppe dansade, så är ju det här kunglig ballett. Något som kanske passar sig för Marcus of Man, som du ska vara en royalist och allt. Nu ska vi i alla fall få se vad partiet har, om de kan jämna ut oddsen ikväll. Om de kan ta över segern över den här nyfunna bromansen mellan Jury och Stanislav. Efter sex vinst kanske det här blir fortsättningen på festen. Om inte annat är en verklig feststämning just nu i Slaktkyrkan. Ja, jag vet att du så gärna vill jag tro det, men... Är det lite Valhalla de dricker? Ja, det verkar som att de känner att de behöver det för att ta sig an de här två herrarna. En kungason och en Scandinavian. Du försöker att bjuda domar där, det tror jag inte är lämpligt. Nej, domare Shaolin vet jag inte om han tar sig någonting. Och han behöver nog ha någon en vakna här för att hinna med all action. Vågar vi lita på att Bronson kan hantera den där flaskan? Ja, men titta på dem! Ja, det är bra. Bränn er energi. Det blir en enkel match för Gio och Marcus of Man. Nu är festen här i Slaktkyrkan, men partiet verkar inte nöjda. Ja, men Stanislav tror att han ska kunna bjuda upp till dans. Jag vet inte vad han tänker på. Det verkar som vi är igång i alla fall. Det ska bli intressant att se dessa herrar från öst arbetar tillsammans mot partiet. Och lyssna på Slaktkyrkan.
Nog gillar de Jurij och nog gillar de Stanislav. De som börjar i ringen verkar vara Geo och Stanislav. Där ringer klockan, vi är igång. Ja, det är ju ingen tvekan om vilka publiken håller på. Men jag tycker att Geo ser väldigt självsäker ut här. Titta på kaxigheten hos Geo. Ja, men visst. Är man så bra som han är, som partiet bakom honom är, så kan man kosta på sig det, tycker jag. Han lockar till sig Stanislav. Vi gör det, försök på gång publiken. Här kommer de igång. Men minst en tot, han verkar vara så lätt lurad och Geo bara tar det lugnt. Partiet säger åt Stanislav att backa. Det är som att de inte riktigt vågar oss använda liknelsen. Bjuda upp till dans! Och nu verkar det som att partiet... Jaha, där var det tärning. Nu kommer han, Jurij, mot Marcus Oman. Titta på Jurij! Han är ju taggad! Och publiken är helt bakom honom. Verkligen, det har vi sett alla månader hittills. Publiken verkligen var bakom Jurij. Oj, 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 nu ser vi den här tekniska brottningen från Marcus Oman. Att han ger honom lätt. Och det fanns honom i armen. Ja, det är en vacker Finance Carry som man letar efter. Marcus Oman kan det här. Han har verkligen den brittiska stilen där just nu. Titta på Jurij, starkt ner i bryggan, men han hoppar upp! Och en monkey flip! Där flyger Marcus och Mad ner! Jurij uppe på fötterna, duckar under en clothesline. Och en forearm, en till, och en till. Han är inne på fiendeterritorium där i den där ringhörnan. Och Marcus och Mad vänder på det hela. Och en shoulder tackle, hårt i magen, en till! Förvånad att se Geo Hansen inte göra något fulknep faktiskt. Vad menar du nu då? Menar du att Geo skulle vara någon som håller på och fulknepar hela tiden eller? Det får väl tiden utröna, men han har sitt förflutna. Skvallrar och varje sorts person. Snurrar Jurijs arm och håller ett hårt grepp. Men Jurij försöker kämpa sig fri. Och snyggt! Men Geo bara kastar ner honom i mattan. Vi ska ju tänka på att det här är inte samma sak som vänskapen mellan Geo och Timmy. Det är en ny tid. Det är dags för partiets tid. Deras era. Det är de har lyssnat på publiken. De håller på Jurij. Jurij verkar... Nej, nu, kolla! Han försöker reducera, men igen kastar Geo ner honom i backen. Geo ser väldigt, väldigt säker ut. Ja, signalerar att det här är hur enkelt som helst. Ja, det ska han nog inte... Vi har sett Jurij blixtra till flera gånger. Så sent som förra månaden så vann ju han och Cliff över Levi och Danny Sharp. Titta på Jurij! Snyggt! Han reverserar! Nu är det Geo som sitter fast i fällan! Ja, jag är imponerad över att Jurij har energi kvar att göra sådana där flashiga rörelser efter all energi. Och nu taggar han in Stanislav! Nu är det dags för Stanislav att visa vad han går för. Men han säger åt Jurij att släppa. Vad fan som händer här sådär? Ja, jag vet inte. Jag tycker att det talar för sig själv. Geo tar en... Vad händer här? Han ger Geo sin arm! Nu greppar han repen. Ska han... Ja, men... Han gör skott! Vad är det här? Det tar tag i den här repen. Och Geo verkar vara nästan förspenad, för han fattar inte vad det är som pågår. Jag fattar inte det själv. Inte heller. Men det där är så dumt att göra. Ja, det var väl det Stanislav kunde göra jämfört med Jurij, så det var väl fint. Ja, publiken gillar och det är allt som spelar någon roll. Stockholm Wrestling Sideline, oj, oj, oj! En forearm i ryggen, en spark i magen, Marcus och Dan. Han ser väldigt farlig ut, Kvenchernas. Ja, och så där går det när man vänder ryggen till den här farliga krigaren, The Brexit Warrior. Men nu är det Stanislav som levererar. Han skickar iväg också den där, han reverserar och slänger de kullorna. Marcus Oman verkar ha hittat en ny glöd sedan han vann över Chaos sist. Ja visst, och det är inte dåligt att ha besegrat den forna europeiska mästaren Chaos, som har många titlar bakom sig, många stora vinster. Och honom fick Marcus Oman att tappa ut. Titta! Nu är Geo visar sina rätta färger! Vad var det jag sa? Nu är han där! Nu är han och håller fast ett strypgrepp och slår på Stanislav bakom ryggen på domaren. Ja, de är smarta här. De passar på nästan på Marshall in under ryggen till. Smarta! Smarta! Är det ja, det du tycker med? De är ju fuskare! Han håller Stanislav i näsan. Får man verkligen göra det? Och örat! Oj, vilken hård örfil över bröstet!
Men Arjen är ännu hårdare tillbaka av Stanislav. Titta på Stanislav, han verkar nästan obrydd. Han nästan utmanar honom till att ge aj, de slår varandra hårt. Ge mig stryk, säger Stanislav. Ja, du får skylla dig själv. Aj, men han så backar inte. Det här kommer lämna märken på dem. Jag börjar till redan nu se lite rodnad här på båda herrarnas bröst. Aj, vad de slår varandra hårt. Titta på Stanislav. Han tappar honom på foten, vad är det som händer? Vilken kombination av slag på Gio. Gio har ingenstans att ta vägen. En uppercut. Men Gio står upp. Och Gio reser sig av människan. Där sänktes han. Han sänktes. Jag trodde han var någon sorts superhjälte ett tag. Stanislav har sänkt Gio Hansen. Vad är det frågan om? Verkar som att han vill tagga in till jury här. Ja, han verkar signalera något sånt. Och där har vi tagget till jury. Gio Hansson ser ut att vara helt borta. Vad händer här? Det är som en murbräcka han använder Jury. Och där använder han honom som någon svingbräda, jag vet inte. Och så börjar han igång. Det avslutar här, börjar han ta dansa nu. Gio försöker ta sig ur det här, men Jury är med i matchen fortfarande. Men Gio står fortfarande upp på topprepet. Jury på topprepet, ska vi få se en missile dropkick. Nej, oj, vilken höjd! Vilken höjd! High flying crossbody, 1-2! Nej, men Magnusson där bryter upp det. Det där hade varit 3 annars. Ja, det var inte så säker på det, men herregud, han var uppe i lamporna, Jury. Vilken höjd han fick på det där. Det där, han var som en raket. Han var Sputnik. Vi kan se partiet. Med hjälp av det där fulgrepet så tar de över matchen igen. Men nu är det klassisk smart tag team action. Snabbt ut och in så du inte hinner i slut utan att du hinner vara utvilad. Den som hinner ringa. Men tar inga fångar idag. Han levererar hårda, sparkar hårda sådana. Titta! Nu bryter han armarna på Jury här. Jag är inte säker på att armarna klarar mycket av det här utan han har en fruktansvärd hård press. Men lyssna på publiken som får upp honom. Där sänker Marcus och med honom. Och hoppet försvinner liksom ut ur publiken när Marcus öppnar. Ja visst, luften går ur varenda person här i slagskyrkan. Precis som det har gjort tidigare. Nu är det dags för Gio att komma in återigen. Marcus och med har en liten välförtjänt vilopaus i ringhörna. Metodiskt av partiet. Arbeta på den här ryggen. Och Jury, oj! Han slog den där bröstkorgen nästan 2 mil härifrån. Och han lyfter upp honom för, vad blir det för något? Och hård body slam! Oj. En hand! 1, 2! Jury sparkar ut, han är fortfarande med i matchen. Det börjar nästan bli Gio signatur där och visa hans enorma styrka. Ta en body slam med en arm. Hur många ser du som gör det? Som är taggad in. Ja, jag ser inte många som är så starka, det gör jag inte. Men titta, nu visar partiet sina rätta färger. Ja, nu är upp till domaren Shaolin och räkna. De bröt det tack och lov innan. De är smarta som sagt. De använder femräkningen till sin fördel. Ska inte ens behöva räkna. Har han honom? Snygg suplex! Och Jury ser ut att vara nere för räkning. Titta, han passar på att håna Stanislav där. Han kastar sig. 1, 2! Fortfarande sparkar Jury ur. Men jag tror att Stanislav känner oron där ute i sidan av ringen. Ja, med all rätt. Vi ser vad som händer med Jury just nu i ringen. Full Nelson. Ska Jury upp? Han försöker rulla runt. Han ligger på honom. 1, 2! Marcus O'Man tar sig ut i sista sekunden. Men Jury är på fötterna. Duckar under. Han taggar till Stanislav. Marcus O'Man vill inte att Stanislav ska in. Och Stanislav med en clothesline. Och till! Marcus och Man får ett skalle! Oj! Nu är Stanislav på gång! En splash! 1, 2! Men titta, nu är Hansen in igen! Ja, då kommer han in och bryter upp det här som naturligtvis inte skulle ha blivit en trefall här. Utan det var bara för att syka lite grann. Det är där det handlar om. Syka lite grann? Ja, men det förstår du väl att det är där det handlar om. Det handlar inte bara om att ett slag i ryggen från Marcus och Man! Flera! De är här för att förstöra deras karriär, känns som. De har siktat in sig på deras ryggar. Ja, de krossar ju sakta en och en.
som vågar ställa sig upp mot partiet. De här är två herrar som bara vill ha roligt och vill brottas och ge publiken det de vill ha. Tycker om att det är att sätta sig upp mot partiet. Är det här roligt, Dybeck? Är det roligt att dansa runt som ett par fånar här som inte vet vad de håller på med? Okej, ja. Titta, Juris sträcker sig efter att tagga. Men bak som en liten box Stanislav levererar en armbåg i ryggen på. Stanislav tittar förvirrat upp ungefär som man inte vet vart han är någonstans i ringen. Lyssna på publiken! Juri har fått igång dem. Ska Stanislav hitta energin? Ska Stanislav kunna få den där energin in i kroppen och ta sig ur det här greppet som Marcus och Mann har honom i? Men Marcus och Mann sänker honom igen. Så lätt dräptes det lilla hoppet de hade. Det var som ett slag rakt i bröstet på varenda person här inne i slaktkyrkan. Ja, sannoliken. Och så, det är väl så det blir när man bestämmer sig att det här ska vara min idol. Ja, det gick jättebra hörni. Jättebra. Titta på din idol. Det här är honom inte en match. Det här är en slakt som han njuter av. Han är hård på. Han har fart. Oj, hårt lås, men de kastar ner Stanislav. Han går på täckning. 1, 2 och... Det börjar bli närmare, Kyrus. Ja, okej, titta. Där hade du väl förstås sagt att nu kommer Geo att slå Juri, men det gjorde han inte. Nej, det gjorde han faktiskt inte. Men det var väl den enda gången. Line tag in. Och Stanislav, han är fast i motståndarens ring. Där kommer han inte kunna att tagga ut till sin partner, Juri. Och som är en hård armbåge i bröstet igen. Det ser väldigt mörkt ut för Stanislav. Lyssna på publiken, det här gillar de inte. För mig är det här kvällen då partiet tar över helt. Och det kommer att fortsätta vara. Jag är helt säker på att denna... Men titta här! Titta! Ja. Och Jeppe! Ja. Men jag vet inte vad de har här att göra, men det är klart. Då måste vi börja promota DVD någonstans, så det är väl smart. Jag förstår. Det är en vänlig gest på publiken. De har ju ingen aning hur de ska få det på sina liv. Och Peter vill hjälpa dem. Vi har en match här i ringen. Vi har inte tid för några jönsar som springer runt här utanför. Ja, publiken försöker få igång Stanislav. Låt oss fokusera på det. Men herregud, PT är uppe på... Vad är det här? Stanislav vänder. Han taggar in Juri. Juri tar sin. Juri, en snygg dropkick. Hård. En till. Och PT står kvar vid ringsidan och ser inte Juri vad som händer. Juri pekar mot PT. Vad händer? Och dropkick på PT. Han faller på Jeppe. PT ramlar rakt in i publiken här. Juri har inte bara sänkt partiet, han har sänkt PT och hans följe. Och vad skulle Juri ha att göra och sparka ner PT? Han är inte ens med i matchen. Just det, han skulle inte ha stått där i skottlinjen. Nu sitter Marcus och Mann på topprepet. Upp på axlarna på Stanislav! Ska det här vara slutet kanske? Men vad håller PT på med? Vad håller PT på med? Domaren! Ja, Juri blir tillfälligt förvirrad av vad som händer här. Och domaren vet inte vad han ska göra riktigt. Knuffar in Stanislav. Det där såg ut och var lågt på Juri. Och du ser leendet på Peters läppar. Han fick sin revansch tidigt. Marcus och Mann fångar upp Juri. Och en form! Oj, oj, oj! 1, 2, 3. Det är skandal! Det är slut. Breakneck Brexit fick avsluta denna match. Partiet står segrande. Lyssna på publiken. Med stark assist till PT och den där Jeppe, eller vad du heter. Du menar att partiet inte skulle klara av det här själva då? Att de behövde en run-in här? Det var väl tydligt, Kjellas. Ja, du får hålla så. Jag ser det som en självklart seger för partiet. Från början till slut. Du håller på med lite första hjälpen där, ringen, är du så illa? Och PT som ög in här. PT med ett knä! Rakt i ansiktet! På Stanislav som försökte hjälpa sin fallne kollega!
Vilken förnedring! Vad är det här? Det här kallas att ge ett medsignalera vad PT är ute efter. Och att du inte driver med PT ostraffat.